Det första överfallet i stadsdelen Haga i Umeå skedde i augusti 1998. En 14-årig flicka blir utsatt för våldtäktsförsök här i Hagaparken. 10 månader senare, i maj 1999, vid den här vänplanen, en 26-årig kvinna attackeras. Hagamannen sätter sig gränsle över henne, sliter kvinnan i håret, tar strupgrepp och fullbordar våldtäkten. Natten mot den 6 november samma år, 1999, sker 3 kvinnoöverfall samma kväll. En av dem, en medelålders kvinna, ger han flera knytnävsslag i ansiktet och våldtar henne. Hon spelar med och säger att det är för obekvämt och kallt och lurar våldtäktsmannen att följa med mot hennes bostad. Kvinnan ringer på hos grannen som öppnar och Hagamannen flyr. Bengt Jarl arbetar vid rättspsykiatriska kliniken i Sundsvall. Han är en av Sveriges mest erfarna psykologer när det gäller grova sexualbrott. Uppenbarligen så kan de här personerna, man förutsätter att de är psykologiskt välstrukturerade, att de liksom läcker inte ut någon galenskap eller så i övrigt, utan det är någonting som är väldigt isolerat och som händer på något sätt bara vid väldigt extrema tillfällen, och då händer det med en sån våldsam kraft. I det här läget börjar också polisen på allvar benämna den man som trakasserar kvinnor i Umeå för Hagamannen. Polisen bekräftar också att det rör sig om en serievåldtäktsman. Jag är jätterädd. Jag jobbar ju på Volvo, så jag går ju skiftarna hem. Så det blir alltså 12 på natten går jag hem. Och jag är hemma då 12:30, 21 någon gång. Så jag tänkte ta bil. Men alltså, vad ska man göra? Det går inte att göra någonting. Man känns ju himla osäker som tjej. En kommission tillsattes, men ändå kom man ingen vart i utredningen. Göran Markström blev den person som stod i centrum för jakten på Hagamannen. Han är chef för grova brott vid kriminalpolisen i Umeå. Vi gjorde alltså precis allt det man bara kunde göra enligt den traditionella mordbibeln. För det är den metodiken som vi använder när vi jobbar i grövre brott. Vi gjorde de här dörrknackningarna. Vi gjorde kontroller. Vi gjorde telekontroller. Ja, precis allt det man då ska göra i de här fallen. Men vi kom ingenting längre. Vi kom ingenstans. Hagamannens skoavtryck visades upp. Han hade ovanligt små fötter. Man tog också fram en fantombild och en gärningsmannaprofil. Det som gjorde att vi 02 släppte bilden, det var just att utredningen gick i stå. Alltså vi fick inte in de tips och de iakttagelser som kunde föra utredningen framåt. Så att det var ett sätt att blåsa liv i den på nytt. Nu dröjer det 4 månader innan nästa överfall. Natten mot den 19 mars år 2000. En 20-årig kvinna överfalls i utkanten av Haga in mot centrala stan. Hon skriker. En taxichaufför ser alltihopa. Våldtäktsmannen flyr. Chauffören tar upp jakten men tappar bort honom när han springer över den här gårdsplanen. En timme senare samma kväll blir en 20-årig kvinna på väg hem från studentpubben överfallen här vid växthusen på universitetsområdet. Våldtäktsmannen drar in henne vid de här garagen där han också fullbordar våldtäkten. Han är hänsynslös och rå, stryper henne och sargar henne svårt. Hon tappar medvetandet flera gånger. När hon pignar till och släpar sig fram på alla 4 svårt medtagen för att söka hjälp slår han till igen. Hagamannen lämnar kvinnan medvetslös och blödande i tron att han dödat henne. Hon hittas en timme senare av en väktare. Det är nästan 10 grader kallt. Hon är svårt nedkyld och väktaren räddar sannolikt livet på den unga kvinnan. Förutom grov våldtäkt blir det också försök till mord, och utredarna får nu Hagamannens DNA efter de kroppsvätskor som han lämnat efter sig. Nu är det ju jätteobehagligt att man vet att det är samma, och man undrar ju då om det ska hinna ske fler gånger innan de får fast han. Kriminalpolisen Inga-Lena Jonasson var djupt engagerad i utredningen. Hon blev en av polisens talesmän. Det enda som vi kan se är att han vid de här överfallna kvinnor är otroligt våldsam. Det är rått våld det handlar om? Ja, det är rått våld det handlar om.
Jag tror inte det är så mycket sexualitet som driver honom, utan här pratar vi om ett raseri, och det finns alltså inga rationella överväganden i några avseenden, utan i det här tillståndet som han befinner sig så går han över alla gränser, och då finns det ingenting som hejdar honom. Då spelar det ingen roll vem som är offer eller hur omgivningen kanske ser ut. Han kanske har en viss självbevarelsedrift i det att han inte gör det på öppen gata, utan men omständigheterna i övrigt tror jag saknar betydelse, utan här är det någonting som driver honom som han är fullständigt hjälplös. Alltså han kontrollerar inte sina känslor, utan känslorna kontrollerar honom. 7 månader senare, i december år 2000, sent på kvällen, blir en 15-årig flicka utsatt för våldtäktsförsök vid sportfältet på Ersboda. Han får av henne kläderna, men hon sparkar hårt och lyckas undkomma. Överfallet liknar Hagamannens, men det här fallet har förts in i utredningen något senare. Nu dröjer det 5 år innan Hagamannen slår till på nytt. Den 9 december 2005, klockan 1:30 på natten, är en 51-årig kvinna gåendes på väg hem från krogen i centrala stan till sin bostad på Teg vid södra sidan om älven. Det är mörkt, och enligt vittnen kommer en man i skenet av gatljusen raglandes över hela vägen, till synes berusad. Han går helt oväntat till attack mot kvinnan. Det här blir Hagamannens mest brutala överfall. Han sätter sig grensle över henne och slår hela tiden med knytnävarna. Han stampar mot hennes huvud och kropp och tar upprepade struptag innan han biter av henne ena örat. Sen våldtar han kvinnan. Av någon oförklarlig anledning nu så har det inte skett någonting sedan 2000. Och nu 2005 så är han tillbaka i Umeå. Och det är klart att det här skapar oro. Under långa perioder så kan han ju fungera och förhoppningsvis inte begå några brott. Men när det väl brister så brister det. Kvinnan blir svårt skadad, men lyckas bita våldtäktsmannen i händerna ett par gånger. Kvinnan slåss för sitt liv. Hagamannen kämpar för att få henne över iskanten och ner i den öppna strömfåran i Umeälven en bit ut. Målet var att dränka henne i det iskalla vattnet. Beskrivningen av gärningsmannen är att han hade djuriska instinkter och att han hela tiden upprepade "du ska dö". Det måste ju ha sin grund i att han på något sätt har någon särskild sårbarhet kanske, och kanske någonstans upplevt kränkningar eller vad det nu kan vara. Det är väldigt svårt att spekulera i det, men det finns ju ett raseri här, och det finns ju någonting som han vill förinta, och något han vill förstöra, och något han vill förgöra, och något han vill döda. Så det är gränslöst, det är bottenlöst, det är starkt. Det bar ju faktiskt, när vi granskade handlingarna, det bar ju Hagamannens signum. Men vi kunde inte säga säkert att det var så, men det fanns allting som tydde på det. Men jag var lite försiktig när jag uttryckte mig i pressen för att dra sådana paralleller att det skulle vara samma man, utan jag ville ha svart på vitt. Och det fick jag ju så småningom också, att det var samma gärningsman. Så mest var det 50 poliser som jobbade med utredningen. Hela polishuset i Umeå var engagerat. Totalt har jakten på Hagamannen kostat samhället drygt 30 miljoner kronor. Vi arbetade fullt ut, och kostnaderna var ointressanta i det här läget, utan målet var att identifiera och gripa honom. Pressen ökade på gruppen kring Hagamansutredningen. De kartlade alla platserna, och Göran Markström var själv på plats för att om möjligt tränga in i Hagamannens sätt att tänka och bete sig på. Ja, alltså jag har ju hela tiden sagt, och det sa jag redan i 99 när vi började den här utredningen, att vi kommer att ta honom. Det har jag sagt hela tiden. Och att det inte skulle vara lätt, det förstod vi ju. Men att det skulle ta så här lång tid, det trodde jag kanske inte. I de här 106 pärmarna finns allt utredningsmaterial. Hela 22 000 dokument, 14 000 namnuppgifter, 2 500 förhör och 777 topsningar. Utredningen kring Hagamannen är den största utredningen efter Palmemordet, där Riksmordskommissionen varit inblandad. Vi mobiliserade alla tänkbara resurser, och vi sa det redan i mars månad när man började fundera över om Riksmord skulle återvända till Stockholm, att vi
Vi fortsätter. Vi sparar inte på någonting. Nu har vi satsat så pass mycket energi, kraft och pengar på att försöka identifiera den här mannen. Att nu ger vi oss inte. Utredarna tog hjälp av psykologer och experter på sexualbrott. Alla ansåg de att just det här fallet med Hagamannen var unikt. Det råa våldet med livsfarlig karaktär. Och att Hagamannen dessutom hade gjort ett 5 års uppehåll innan han slog till sista gången. En man som upprepar övergrepp på det här sättet med den brutalitet som det verkar vara är naturligtvis i grunden har han ju en väldigt svår störning. Sen är det naturligtvis så att det finns väldigt många komponenter i det här. Det finns någonting som alltså, han kan göra uppehåll under lång tid. Det, för att vara serievåldtäktsman så måste man ju säga att det är anmärkningsvärt att det är så långa uppehåll. Vilket också pekar på att det finns någonting som är väldigt stress, att det är stressutlöst. Att det är något omständigheter runt omkring som gör att han tappar den här kontrollen som han försöker att upprätthålla. Så att det är ju väldiga kontraster i det här. Det finns ju både tycker jag en människa som kämpar för att upprätthålla någon form av kontroll. Och sen finns det också ett raseri som är närmast gränslöst. Vetskapen om att det fanns en serievåldtäktsman som gick lös spred skräck och skapade otrygghet i hela stan. Våldtäktsmannen hade efter överfallet på den unga kvinnan på universitetsområdet och den 51-åriga kvinnan vid Tegsbron också visat att han var i stånd att döda. Här fanns ju ett allmänintresse givetvis att vi ska försöka identifiera en sån här gärningsman. Det skapar en otrygghet i samhället som vi inte behövde. Hur skulle du beskriva Umeå? Ja, alltså jag pratar med många kvinnor som har känt rädsla inför den här mannen. Och man har också vidtagit åtgärder. Man har inte tordats gå hem på kvällarna efter sina besök på restauranger och liknande. Den typen av otrygghet som fanns i Umeå under den här perioden. Det var någonting som vi inte ville ha. Vi har ju sagt det att hela Umeå har varit frihetsberövad under en period. Under den här tiden som Hagamannen har varit aktiv. Polisen informerade på universitetet. Den tops som man gnuggar på insidan utav kinden. Jag har varit väldigt rädd att gå ut på vardagskvällarna och ta en kvällspromenad. Men jag tror nog att jag ska fortsätta med det. Stämningen bland umeborna blev allt hetskare och mer desperat efter det sista grova överfallet vid Tegsbron. Fruktansvärt som Tegsbo, men själv är jag ju inte ute på kvällarna så jag känner mig hotad så att säga. Men nu hoppas jag att man visar vad man går för i polisen och allt. Ta nu fram de här registerna. Denna man, han måste ju ha suttit inne eller något, eller vård eller vad det nu är. Och det vill vi på Teg. Kommunpolitiken engagerade sig och efter det sista överfallet bildades också Umeåuppropet för att kvinnorna i Umeå skulle få en säkrare tillvaro. Efter det senaste sista överfallet från Hagamannen så upplevde jag för första gången min rörelsefrihet var extremt begränsad. Att man begränsade sig i de här vardagliga sakerna, att gå ut med sopor och kanske gå hem ifrån universitetet senare än 6, att gå hem till en kompis 7 på kvällen när det var mörkt. Att man ständigt hade en väldigt molande rädsla som fanns. Efter 8 års utredande och spaning hade Umeåpolisen alla fakta om Hagamannen, till och med hans DNA från de sista offren. De nya bestämmelserna som trädde i kraft efter nyår innebär att polisen kan besluta om tvångstopsning även på en person som inte är skäligen misstänkt för något brott. Så alla som kallades till förhör och som stämde in på signalementet och gärningsmannaprofilen i utredningen kring Hagamannen blev topsade. Man tog DNA-prov för att om möjligt binda eller utesluta just den personen från utredningen. Man baddar då 30 sekunder på ena sidan av kinden och 30 sekunder på den andra. Och så avslutar man med att badda under tungan. Sen då överför man personens saliv till den här pappersremsan som baddar man helt enkelt den här spaten på den här remsan.
Den kritik som kom fram i debatten kring nya DNA-lagstiftningen handlar om att det är för stor integritetskränkning när polisen kan besluta om tvångstopsning. Jag tycker det är viktigt att lyfta fram alla de offer som råkar ut för brott och den integritetskränkning de råkar ut för jämfört med att man får ta ett DNA-prov på flera olika personer. Det är inte särskilt ingripande. När jag tar ett hårstrå så här så är det alltså att ta ett DNA på. Värre än så är det inte, och egentligen så skrapar man alltså dit munnen. Det är integritetskränkningen. Och jämfört med att råka ut för de här allvarliga brotten så är det ingenting. Det som behövdes var alltså rätt tips på en person vars DNA stämde med det DNA som gärningsmannen lämnat efter sig på de två sista offren. Jag har många gånger också sagt att vi är bara ett tips ifrån. Och ett tips kan, precis som i det här fallet, te sig väldigt anspråkslöst och obetydligt. Men när det processas och bearbetas i spaningsorganisationen så kan det bli högintressant. Men det blev inget genombrott och känslan hos utredarna var inte att ta miste på. Vi vet allting utom hans identitet, så att säga. Vi vet hans DNA-profil, vilket gör att vi kan identifiera honom den dagen vi stöter på honom. Men i dagsläget så vet vi inte vem det här är. Det är därför vi behöver all hjälp vi kan få. Umeåpolisen visste att det var bara att mala på i utredningsarbetet och bara en sak höll modet uppe. Att vi kommer gripa gärningsmannen. Det är det som är vårt mål och det är det som hägrar för oss allihopa som jobbar här. Den 29 januari i år kom så ännu ett tips liknande många andra som kommit in tidigare. Det lades in i bunten av övriga tips som skulle gås igenom. Ja, alltså det var väldigt anspråklöst och det stod bara 5,5 rad där uppgiftslämnaren tyckte att vi skulle kontrollera den här personen eftersom han visade vissa likheter med just fantombilden. Nästan 2 månader senare, den 20 mars, tog man tag i det aktuella tipset från i januari. En person kallades till förhör. Han erbjöds göra DNA-prov, men till förhörsledarnas förvåning vägrade han låta sig topsas frivilligt. Om det var något gömt till att börja med så var det ju naturligtvis lite mera varmt på något sätt. För de allra flesta människor, vi har ju ändå topsat så pass många människor. De allra flesta har sagt det att man självklart ställer upp på det här. För att det är att förhindra att man ska behöva hålla de här alibiförhören. Och på det sättet så har man då kunnat rentvå sig från eventuella misstankar. Det har till och med varit så att män har kommit in på polisstationen utan att vi egentligen har haft något tips. Som har sagt det, topsa mig. För jag vill bevisa att jag inte är Hagamannen. Mannen kallades till förhör en andra gång och vägrade fortfarande att lämna DNA-prov. Då beslutade spaningsledningen om tvångstopsning. Det genomfördes och han släpptes efter ett kortare förhör. Statens kriminaltekniska laboratorium i Linköping hade högsta prioritet på just det här provet. En av polisens tekniker kom in till Göran Markström och genombrottet var ett faktum. Han sträckte fram handen och sa, vi har träff. Samma kväll kallade Umeåpolisen till presskonferens. Intresset var enormt. Han greps klockan 12 idag och han är misstänkt för försök till mord och grov våldtäkt med mera. Han är hörd, han förnekar brott. Det här är en svensk man, 33 år gammal, boende i Umeå kommun. Den som tog över förundersökningen var chefsåklagare Annika Öster. DNA väger tungt, det vet ni. Det finns nog inget fall där det här kommer att vara så uppmärksammat och ett så stort och omfattande fall som när det gäller Hagamannen där man prövar den nya DNA-lagstiftningen. Totalt handlar det alltså om 9 överfall i utredningen kring Hagamannen. 3 av de rubriceringarna, misshandel och försök till rån, finns inte med i åtalet som chefsåklagare Annika Öster nu för fram. Istället gäller det 6 kvinnoöverfall med brottsrubriceringarna försök till våldtäkt, grov våldtäkt och försök till mord. Det är de överfall som den misstänkte Hagamannen också har erkänt. Ja, jag har ju hela tiden hoppats och trott att det skulle vara någon människa som man kunde förknippas med. En som var sjuk.
Inte ens om han familjefar och hade ett bra jobb och en bra kompis. Jonas Karlsson är barndomsvän och klasskamrat till Hagamannen. Väldigt trevlig. Småbuse som alla andra, men absolut ingen som stack ut. Och duktig i skolan och gillar att meka med bilar och han körde epatraktor. Att Hagamannen var just en medelålders familjefar som levde med sin fru och två barn till synes idylliskt i en liten by utanför Umeå blev något chockartat. Bekanta, skolkamrater och arbetskamrater, alla var de lika bestörta. Ja, man är ju chockad. Man fattar ju ingenting. Det är helt overkligt. Du kunde inte tänka det här? Nej, helt ofattbart. Det är tragiskt som har hänt. Man kan inte för 5 år tänka på att han har gjort det här. Det är helt omöjligt. Alla år har vi brännboll här nere i idrottsförening. Och det är han med. Och då är ju det att barnen med så föräldrar hans. Det är ledsamt. Jätteledsamt. Hade alla förutsättningar. Jättetrevlig kille. Hur fick du veta att det var han? Jag fick veta det genom tidningen. Och när du läste det, vad tänkte du? Jag trodde inte det var möjligt. Jag trodde de hade tagit fel man först. Hur länge trodde du det? Ja, tills DNA-prov och grejer. Då det inte gick att förtränga det längre. Han erkände? Ja, då han erkände allt sånt. Då var det som det var. Nej, det är bara jobbigt. Den 33-årige mannen betraktas som en skicklig yrkesman, praktisk och duktig. Den tekniska utbildningen han gick under gymnasiet klarade han med glans. Och han fick högsta betyg i ordning och uppförande under värnpliktstiden. Han äger flera fordon, har inga betalningsanmärkningar och är tidigare ostraffad. Sin bas för sina nattliga räder hade han alltså här i stadsdelen Haga i Umeå, där han också hade sin arbetsplats. Han var den perfekte arbetskamraten. Ingen misstänkte honom, inte ens hans nära och kära. Jag tror att han kämpar väldigt mycket för att upprätthålla den här kontrollen. Och det kan kanske, nu vet jag inte det i det här fallet, men i liknande fall som jag har mött i min kliniska verksamhet så har jag märkt att det har kunnat nästan funnits en tvångsmässig kontroll så att säga, för att, och då kan det te sig nästan lite pedantiskt i många stycken och sådär i vissa avseenden då. Och det är lite grann för att jag tror att det är deras sätt att försvara sig mot de här mörka sidorna, att de på något sätt kompenserar sig, överkompenserar sig och blir väldigt extremt noggranna och väl socialt kanske inställsamma, välfungerande på det sättet. För att på något sätt hålla ifrån sig det där andra. Har han varit ute och gjort sådana där saker och så åker han hem till familjen dagen efteråt som ingenting har hänt. Det borde ha visat sig på något sätt. Jag har mött i tidigare fall alltså män som har lyckats att leva det här dubbellivet så att säga, och även i bland sina allra närmaste hos sin kvinna och sina barn och sina föräldrar och de närstående, så har de lyckats att dölja den här hemligheten. De har alltså levt det här livet totalt vid sidan om på något sätt. Ja, man hade ju. Man har ju svårt att tro att man kan leva ett sånt dubbelliv utan att det ska kunna visa sig på något sätt. Har hon inte märkt någonting någonstans? Antingen har hon inte sett något eller har hon inte velat se det hon möjligen kunde ha sett. Finns det försvarsmekanismer som slår på? Självklart finns det det. Vi vill naturligtvis hos dem som står oss närmast så vill vi ju se det goda. Och vi kanske har en tendens att bortse från det som ändå finns där men som vi inte vill se. Jag har en huvudman som erkänner 5 av 6 punkter som åklagaren lägger honom till last. Dock är han inte överens med åklagaren när det gäller rubriceringen. Han tillbakavisar påståenden om att han i 2 fall gjort sig skyldig till försök till mord. Varför säger han att det inte är försök till mord? Av den enkla anledningen att han aldrig haft någon intention, varken direkt eller indirekt, att ta livet av någon person.
Chefsåklagare Annika Öster väljer att sekretessbelägga stora delar av förundersökningen när det gäller offren. Ja, det är med hänsyn till alla dessa. Det går inte att gradera detta. Familj, hans egen familj? Ja, det finns sådana komponenter i det också. Därför ska man ju vara medveten om att det inte bara fyra av brottsoffren som har skyddad identitet. Det är även och därmed också hans familj idag. Och det finns naturligtvis också viktigt att se till att inte man släpper uppgifter som på något sätt kan skada även hans närstående. Hagamannens försvarare Leif Silberske säger att en åtalade drivits av ett sexuellt begär. Det råa våldet däremot kan han inte förklara. Hade jag haft en bra förklaring så skulle jag gått ut med den offentligt. Jag har ingen bra förklaring. Jag har velat, jag har letat och jag har försökt utifrån den erfarenheten jag har att komma med bra förklaring. Jag kan tyvärr inte göra det. Han har det bra ställt, han har det bra på alla sätt att ändå göra det här. Ja, jag kan inte lämna dig någon förklaring utan... Det enda jag kan säga att jag tycker det är skrämmande. För det skulle kunna visa att du och jag kanske i en viss given situation kanske skulle kunna göra samma sak. 8 års mardröm är över. Nu ställer sig alla frågan varför? Vad är orsakerna till de grova överfallen och det råa våldet? Den misstänkte ger själv ännu ingen rimlig förklaring. Men han uttrycker i vissa fall ångest och att han skräms över sitt eget jag. 8 års mardröm är över, men för Hagamannens nära och kära så är det här egentligen bara början. Man får ju ställa upp för sambon och barnen till att börja med. Hon har inte gjort någonting, men det är hon som får lida värst av allihopa.